Det är Biso Style Studio. Det är bara att välja, vrida och börja pärla. Men Biso är mer än bara pärlor. Med några vridningar kan du magiskt förvandla dina Biso-pärlor till ett sött djur och sen... Wow, tillbaka igen. Det finns över 50 olika Bisos att designa. Bisosätten säljs separat.